Då börjar vi med att vi ska spela 5-5. Vi spelar 4 matcher gånger 3 minuter per lag. Då börjar vi med ett blått lag, 3-2. Med Elias Lövet, Harris bak och Frank Joel framför. Så möter gult lag med Pierre, Bessard, Piotr och Mange Hampus framför. Den där gillar jag faktiskt. Gult eller? Gult. Och så har vi ett orangeing med Elliot, Rasmus och en inlånad med Jakob Viktor framför. Varsågoda! Varsågoda! Du är inte bäst Elias. Ja, jag står mitt linje. Vila Mörs! Blåa laget går ut. Blåna Lövet. Ja, jag kör. Ja, hopp!
Hej! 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 Hej!
20 sek på det bäst. Pissa, pissa. Japp, kör! Träning och en match kvar den här veckan. Ta hand om kropparna. Bra genomfört. Då går vi tillbaka. Bra.